Hallå eller! Från Dubbelmackan här. Klockan är 17:30, det är 2 november, det är torsdag idag och börsen, den är upp! Äntligen va? Helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Ja, ni får bekräfta så att ni ser och hör mig. Helt underbart. Jag vill ha Souvlaki Marcus, skriver Johnny. Det är gött. Ja, det har jag ätit mycket här nu. Nu fick ni ju se lite bilder ifrån Albanien och Grekland, min gamla resa. Men jag var ju i Grekland igen och Cypern. Kass humor med ett bra namn säger vi. Ses och hörs bra. Fantastiskt. Saffa med bekräftar. Och jag såg att Saffa skrev: jag kanske blir medlem under dagens live, vem vet? Ja, fint. Det gillar vi. Det uppskattas. Ser inget, hör inget. I think you are bullshitting. But otherwise you have to check your technology. Ja, idag så går ju börsen upp då. Och för den som inte vet varför börsen går upp så är det ju så att vi i går kväll hade en räntebesked från amerikanska centralbanken och som heter Fed då. Och då var det ju så att de sa att nej, men vi höjer inte räntan utan vi håller den oförändrad. Och om jag minns rätt så har de gjort det nu då 2 gånger. 3 centralbanker på ett dygn ger liknande besked. Räntepaus och ökad chans att räntetoppen är nådd. För Riksbanken ligger dock samma uppmjukning ett steg längre bort. Vi väntar ju fortfarande på Sveriges räntebesked. Och där kanske det är mer tongångar om att Riksbanken ska höja räntan. Men vi får se. Men anledningen till varför det går upp då? Ja, men det är ju för att marknaden gillar ju när räntan inte går upp för mycket. För att, vad heter det nu igen? Avkastningskrav och liknande gör ju då att aktier blir mer intressanta att äga än om räntan går upp, för då får du högre ränta på sparkonto och så vidare. Tjena som fan, äntligen torsdag, säger Jonathan. Kul! Only bullshitting, så säger med, roligt. Isak Krantz, tjena. Suddigt, men ja. Ja, här ser det skarpt ut i alla fall, så jag hoppas att det förbättras. Vi måste prata om räntan och framtiden för fastighetsbolagen, skriver Saffa. Jag håller med dig. Mitt största innehav Castellum, nu är jag ju inne på mitt bolagskonto här men ni såg kanske i thumbnailen. Jag har i privata portföljen så har nu då Castellum vuxit till sig till den största innehavet i min privata portfölj då. Och här i bolagsportföljen ser ni tack så mycket Per Puls för prenumerationen. Castellum upp 7,6% idag och fastighetsbolagen är ju extremt beroende utav räntorna då. Så de gläds ju väldigt mycket utav att fastighetsaktier eller av att räntan inte går upp mer då. Så om vi klickar på de här knapparna här på Avanza, man kan såklart också använda sig utav Nordnet eller Level eller någon annan, det är helt fine, eller i sin egna bank. Men jag använder mig utav Avanza för att det är den som jag kan bäst. Och då ser vi här att nästan alla fastighetsbolag är extremt mycket upp idag. SBB som har haft det tuffast, upp 15,3%, nej 15,06 är det ut och stängt på nu då. Och andra bolag, vad har vi mer då? Cibus har jag en liten skvätt i privata, Balder, huvudstaden, ja men alla är norr om 5% i princip. Sagax D-aktier räknas inte. Så det kan vi prata om. Tror du att SBB kommer klara sig när räntan sänker sig? Det är ju frågan hur länge de klarar av att klara sig tills att räntorna går ner då. Så jag är väl lite pessimistisk till SBB har varit ett tag, så ja, jag tycker att det finns andra fastighetsbolag där ute. Men är det så att de klarar sig, att de gör det bra, ja då kanske det blir en bra resa där. Men jag tycker att risken är för hög, så jag håller mig borta ifrån det. Tjena Robin! För den som inte vet vem Robin är så är ju Robin Forex Trader och var med på min kanal och har varit med i en livestream. Så sök gärna på Daytrading på YouTube så hittar ni en intervju med honom. Jättebra intervju. Tankar om Hexatronic? Ja, jag hoppade ur Hexatronic här för någon vecka sedan. Eller månad, jag kommer inte ihåg exakt när det var. Men det var ju skönt att jag gjorde det. Trots mitt quote i Funny Sell-knappen så kände jag väl att
Det var bäst så, helt enkelt. Så jag hoppade ur, jag kommer inte ihåg vad det var, 40 spänn sista gången, första gången här på 60 någonstans här för mig att det var kanske. Så det var ju skönt, annars hade det varit bankrutt nu. Men ja, precis som vi har sagt i tidigare livestream, så ja, Hexatronic är billigt om då de fortsätter att växa sin tillväxt, sin omsättning, det vill säga, och sin vinst. Men nu är det ju så att det kanske inte blir så. Det är väl det som blankarna har kommit in för att de tror att det kommer gå sämre för företaget helt enkelt. Och att det kanske inte kommer bli lika bra tillväxt som det har varit tidigare. Och då kommer ju inte bolaget vara lika billigt längre. Tjena Marcus, hallå Ligma, kul att se dig. Tjena Pontus, trevligt. Pontus, jag vet inte om jag får spoila det, men Pontus driver ju bolag, väldigt duktig, så spana in hans grejer, han är en sköning. ASDQV, visst är kapitalism grörbra och inte ett dugg större. Ja, nu hänger jag inte med här. Är det politik i chatten eller? Ja, sjukt. Och jag fick en superchat direkt. Vad roligt. Tack så mycket för det Sebbe. Legend. Och nu händer det någonting med min chatt här. Där kom den. Money mouth face. Tack så mycket. Vi ska se ifall det kommer någon ljudeffekt här sen. Ja, så ni styr idag. Ingen gäst idag. Det vi kommer göra, det är att vi kommer också att köra en liten utlottning i slutet som vi brukar göra. 3 stycken sådana här böcker. Så häng med till slutet så kan ni vara med och vinna en sån här bok. Boom! Och ifall det är så att du vill ha dubbel chans att vinna så kommer jag också tävla ut en sån här på min Instagram. Så är det så att du vill ha dubbel chans så tar du en bild på mig eller streamen eller hur det ser ut och så taggar du mig på Instagram. Så tävlar jag ut en bok där med av alla som taggar mig då. Så ja, kör hårt. Ställer tillbaka den där bredvid min fina lilla cykelhjälm. Om ni inte känner igen den så får ni kolla på min senaste video om diversifiera aktier och fonder. Okej, vad har vi framför oss då? Hexa på 25 säger Gustav. Ja, det är tufft alltså. Shit. Det har gått fort upp och fort ner. Hur ser du på säkerheten gällande ägande av Bitcoin XBT? Är det no-brainer att äga själv via hard wallet eller liknande? Jättebra fråga Emil. Jag kommer faktiskt ha med Bitcoin XBT eller CoinShares i nästa live. Så om 2 veckor, som det är planerat just nu, 21 november, så kan man vara med och ställa frågor till dem hur säkerheten är och så. Så de sponsrade ju min senaste video då, den diversifiera aktier och fonder. Och de har ju en proof of reserves, jag kan visa den. Så de har ju backat upp alla certifikat med fysiska bitcoin då. Och då om man scrollar in, så man går in på den här sidan proof of reserve så kan man se här hur mycket bitcoin de äger kontra då vad det motsvarar liksom. Och då ser man att de äger lite mer än vad det ska motsvara helt enkelt. Så den är intressant. Där kom Sebbes superchat. Tack så mycket för det Sebbe. Så hur jag ser på säkerheten. Det som jag inte gillar är ju såklart att du inte kan sälja den över... Tack så mycket Alexander för prenumerationen. Du kan ju inte sälja dina certifikat när börsen är stängd då. Så typ nu tror jag inte att du kan handla Bitcoin XBT. Men däremot så tycker jag att fördelarna överväger det ändå. Säkerheten, som sagt, den finns transparent på deras proof of reserves. Men sen så tycker jag att det är en liten nackdel såklart att du är begränsad för när du kan handla. Om typ Bitcoin skulle droppa helt plötsligt under helgen nu så är det väldigt jobbigt. För du inte kan sälja av dem. Men det kan du göra på en börs till exempel. Så det är en nackdel exempelvis. Jag tycker att det är lite krångligt att ha hard wallets och sånt. Så av den anledningen så föredrar jag certifikat eller köra exchange då, som har bra säkerhet. Men vill man vara supersafe och man har 10 miljoner i bitcoin, då ska man givetvis köra en hard wallet. Såklart. Okej. Jag får väl påminna om det. Jag hinner tyvärr inte svara på alla frågor utan jag handpickar ut dem som jag känner att jag hinner svara på. Och är det så att man vill verkligen få svar på en fråga så får man, precis som Sebbe gjorde, lägga en superchat så kommer den upp här ovanför mitt huvud då. Nu ska vi se. Är Tesla övervärderat? Jag tycker Polestar har en mer intressant framtid. Bra fråga Mattias. Och jag kanske ska slänga upp min lilla sound effect-panel för den är borta med vinden. Vad har vi den? Sound effects.
då får du en liten sån här. Ja! Ni får säga till om ljudeffekterna är för höga eller låga eller någonting. Men jättebra fråga. Jag har ju väldigt många gånger fått frågor om Tesla. Det är väldigt många som äger Tesla dessutom. Och då är börsdata perfekt att använda sig utav. Ska vi se ifall det laddar. Så går man in och söker på Tesla här. Och sen så får man en ganska bra snabb överblick över värderingen på Tesla då. Kan man göra. Men vad som är bra att tänka på när man jämför två bolag som Tesla och Polestar är ju två helt olika företag. Det är ju liksom hur snabbt växer de, vad har de för olika, jag menar Tesla har ju fler intäktsben än Polestar kan jag ju tänka mig. Men slår vi ett öga på P-talet här som en del säger att men det kan vi inte kolla på för att de växer så snabbt och sådär. Sure, men P60 visar det just nu då. Så om man lägger musen här uppe så ser ni P60 senaste kvartalet. Jag vet inte om jag har på rullande 12 nu, ja det har jag. Tidigare P75, 48. Vad som är intressant här tycker jag är att marginalen är på väg ner. Och tillväxten ser ut att mattas av lite grann. Vilket kan vara lite oroande då. Så Polestar eller Tesla, man vet ju inte vilken aktie som kommer ge bäst avkastning. Men det kan ju vara intressant att titta på värderingen då. Och jämföra här. Polestar, om vi är på rätt bolag nu då. UK2, UK4, jag vet faktiskt inte vad skillnaden är på de här två. Men jag misstänker att båda ska vara korrekta. Ser ut som att Polestar har en ganska ordentlig tillväxt med. Och dock så går de inte med vinst. Så då blir det skevt att kolla på P-talet. Men då kanske man kan kolla på price sale som handlas till 1,6. Men ja, som sagt det är ju svårt att veta exakt om det är billigt eller dyrt. Så det är väl lite smaksak där skulle jag säga. Jag har alltid sagt att jag tycker Tesla är för dyrt och därför så vågar jag inte köpa det. Hoppas det var lite svar på din fråga. Safa, vilken fastighetsaktie är säkrast att investera i skulle du säga just nu? Bra fråga. Jag skulle säga att det finns inga, om man såg den här videon som jag gjorde om Avanza Global, det finns inga liksom, aktier som är säkra. Men om man skulle säga med lägst risk, ja vad ska man kolla på då? Jag har ju bestämt mig för att Castellum är ett hyfsat säkert bett och de har ju fyllt på kassan med 10 miljarder i ny emission då. Men vi kan ju kolla på vad det finns fler för bolag. Jag tycker i alla fall det känns tryggt att ha Akelius som huvudägare, storägare, som sagt har djupa fickor, har mycket pengar ifall det är så att räntan skulle flyga iväg ännu längre. Ja, men sen har vi ju huvudstaden till exempel, den har jag lite utav genom indirekt via Lundbergs. De har ju väldigt låg belåning. Om vi scrollar ner här då så kan vi ju se att storägare är ju Lundbergs till exempel och de har ju historiskt sett gillat att köra med ganska låg belåning då. Så det är väl ett ganska tryggt fastighetsbolag med. Om vi jämför liksom, jag tror ju att huvudstaden är lite lägre risk än vad Castellum är kanske. Men samtidigt så vet jag heller inte vad yielderna är, det vill säga hur mycket de tjänar på sina hus då, sina kåkar jämfört med Castellum tror jag är kanske lite lägre än Castellum, who knows. Det har jag inte stenkoll på. Så, men jag skulle istället som jag brukar göra slå ett slag för en fond ifall man vill doppa tårna i fastigheter. Som jag har gjort i min privata portfölj har jag doppat tårna i den här indexfonden då. För då får du istället en bred fördelning bland fastighetsfonder till 0,2 i avgift. Så plus fastigheter är en fin fond för det. Så istället för att försöka hitta vilket fastighetsbolag som är säkrast så kör istället på en fond kanske. Kolla in Angler Gaming, hög risk men kan bli väldigt fin uppsida. Ja, den har jag ägt och förlorat en del pengar på. De som kommer ihåg det kan ju langa den i chatten alltså. Det var ett tag sedan nu. Jäklar, kolla den här resan. Jag vet inte om jag köpte på toppen men jag köpte högt upp i alla fall. Ja, those were the good old days. Men jag håller mig borta från Angler faktiskt. Jag tycker att det är för svårt att analysera det. Det är för invecklat och ja, på grund av historiken så känner jag mig inte bekväm med det längre.
Viktor Andersson, tjena hallå hej, tjena på dig. Vilken kanondag på börsen, alla portföljer är gröna och den amerikanska portföljen stack iväg med hela 20% efter Q3-rapport från största innehavet. Jäklar, ja det var saftigt. Får du jättegärna berätta mer om vilka innehav du har. Hannes Östlund, jobbar du med sociala medier? Ja, det här är mitt jobb. Så det kan man väl säga att det är att jag jobbar med sociala medier. Ja. Till exempel så ser du ju betalt samarbete där borta med Börsdata där. Så är det så att man vill få en bra deal på Börsdata så kan man göra det. Vi ska se. Johan Gotthardsson, största fördelen är att man kan ha certifikaten i ISK och KF-kontot om man tror att det ska gå upp. Ja, precis. Gällande då Bitcoin-certifikaten. Så det håller jag med om. Kom in precis, men vet inte om du nämnde det, men XBT är inte backad av riktiga BTC medan till exempel Virtune BTC är det. Okej, jag hade för mig att de var det, men vi får kolla det med ledningen helt enkelt nästa gång de är med live då. Men jag har för mig att de ska vara det, men om jag har fel så får du rätta mig. Hur ska man placera 50k som just nu ligger på räntekonto? Jättesvår fråga, Oskar. Jag skulle säga att i dagsläget så tycker jag att det är tryggt att ha pengar på ett räntekonto. Jag har ju länkat det i beskrivningen också till den här streamen. Så finns det ju sparkonton idag som ger upp emot 4,1%. Tittar vi på Avanza här bara så kan vi få 4,1 och bara för att det går upp idag behöver ju inte det betyda att börsen ska fortsätta upp. Boom! Tack så mycket David Tunner för att du blev medlem. Tusen tack för det. Så återigen till frågan då om räntekontot. Det är ju helt beroende på vad du har för risknivå, vilken sparhorisont du har och så vidare. Men jag tycker fortfarande att det är rätt skönt att ha lite kassa på sparkonto i dagsläget för att vi får en fin ränta då. Men jag gjorde ju en guide också, jag har dragit ihop en lista här nere. Så jag lägger länk till den i chatten. Så man kan gå in på den här på sparcash.se. Den ligger också länkad på startsidan om du scrollar ner lite grann. Så den ligger här direkt. Och då får du en ordentlig lista på många sparkonton. Kan inte gå i god för att alla räntesatser stämmer exakt. Men när jag väl gick in och uppdaterade så stämmer de på det datumet då. Men då har vi en lång lista på massa olika banker som jag har sorterat på liksom utan bindningstid, med bindningstid, 3 månaders, 6 månaders och så vidare. Jag tycker nu när vi är inne i sådana här tider där vi inte vet om räntan kommer höjas igen så tycker jag att det är skönt att köra utan bindningstid. Och då har vi ju till exempel Morrow Bank som är gamla komplett, 4,1%. Jag vet inte om de har höjt eller om de har kvar den. Multitude ger också 4,1 eller 4,07 effektiv ränta tror jag det är. Och du får räntan månadsvis också, vilket är fett nice. Om man ska placera de där pengarna så hade jag väl förmodligen kanske doppat tårna lite i fastigheter, men jag hade nog hållit mig till indexfonder och investmentbolag i dagsläget då. All right, nu har jag halkat efter chatten lite här så jag måste scrolla ner lite. Koddas har jag sett på Discord med. Kul att se det här. Jag har pengar i Morrow och Resurs 4,1 obundet. Perfekt ju. Nasrin, vad tycker du om ABB? Köpa eller sälja? Den har gått ner ganska mycket de senaste tiderna. ABB är ju ett stort tryggt bolag som du får en slatt i genom Investor till exempel har jag för mig. Har gått bra historiskt, tvekar inte på att de kommer gå bra i framtiden heller. Att de är upp 20,4% i år tycker jag är ett riktigt styrketecken. Att de har gått ner lite de senaste 3 månaderna tycker jag inte är så farligt då. Värderingsmässigt visar P16. Vi kan gå in på Börsdata för säkerhets skull och kolla där då. ABB. Ibland kan det vara så, anledningen till att jag gör så här är för att ibland så kan Avanza visa lite skevt på P-talet. Men det ser ut som att det stämde ganska bra där då. Så 16,8 på Börsdata, ja, stämmer ganska hyfsat. Det är inte fy skam för ett sånt här stort kvalitativt bolag då som historiskt handlar till P20, ja 12 här. Så ja, det tycker inte den här konstigheter där.
SBB-ägarna på Placera-forum jublar för minsta positiva rörelse. Stockholmssyndrom. Ja, det är inte lätt. Men det hade väl jag också gjort om jag hade ägt. Det är väl samma med Castellum för mig då. Så det har ju för sig inte varit helt dåligt i år med tanke på att jag tecknade nya emissionen då. Men den här resan är ju inte någon vidare rolig kan jag säga. Och det här är ju bara på mitt bolagskonto. På mitt privata konto ser det värre ut. Men vi hoppas väl på att det blir lite rally i fastigheterna. Det är gött. Jag la ju en poll på YouTube med. Ska vi se ifall jag hittar, om vi kan gå in på den och kolla. På YouTube i chatten så ligger det en poll för er som inte vet det. Jag tror väl att de flesta kanske känner till det. Men då kan du ju svara på, här ska vi se, default view, där. Ska vi se, här uppe då. Om du köper aktier i fonden nu. Och 70% svarar ja, 25% svarar nej och 5% vet inte hur man gör. Vad bra att ni är här på min kanal då. För då kan ni ju bara gå in och kolla på mina aktier för nybörjare-videos. För där visar jag exakt hur man gör. Sen kanske det är vissa som trycker det för att det är roligt. Ja, gött. Okej. Vad har vi mer då? Hur har inflationen påverkat priset på pizza i Jönköping, skriver Nils. Ser du en uppgång eller har priset stabiliserats? Ja, jag vet inte. Det var länge sedan jag var i Jönköping nu. Det var väl ett år sedan. Men det är klart att pizzapriserna och kebaben har blivit dyr på grund av inflationen. Helt klart. Elpriser och inflation, ja det är galet. Det har blivit dyrt. Oh yeah, jag frågar. Hur tänker du kring småbolagsfonder? Har du några tips och när tycker du att förutsättningarna är rätt för att börja köpa? Jag äger fortfarande småbolagsfonder sedan ett ganska bra tag tidigare. Jag tycker att småbolagen är intressanta att ha. Sen så har det varit lite skakigt i småbolagsfonderna senaste tiden, ja. Men jag fortsätter att månadsspara hela tiden. De kommer att gå bra förr eller senare. Och då kommer de att slå börsen. Småbolagen har ju större möjlighet att tjäna eller ha en högre tillväxt än liksom stora bolag på börsen. Så varför inte liksom? När det är rätt för att börja köpa, det är jättesvårt att säga. Kommer det bli värre eller kommer det bli bättre liksom? Bara för att vi har en sån här extrem rusning idag på börsen så betyder ju inte det att allting är frid och fröjd. Så jag duttar in mig som jag brukar nämna. Jag har alltid ett månadssparande i fonder. I både småbolagsfonder, global och Sverige då. Det här är ju min bolagsportfölj. Och då har jag en fördelning på lite Sverige, lite USA. Men i privata portföljen så har jag desto mer och även i PPM småbolagsfonder då. Så om ni vill att vi snackar mer om småbolagsfonder så får ni skriva det. Tankar om choklad och godistillverkaren The Hershey, Reese's bland annat. Det är gott. Reese's jordnötssmör. Handlas nu till lägsta P sen februari 2019. Stabil defensiv aktie med lite utdelning. Bearish kakaopriser och Ozempic, det vet jag inte vad det är. Men vi kan väl kolla in dem, The Hershey. Och tack för intressant tips, Lasse. The Hershey. Ska vi se om vi hittar dem på börsdata. Börsdata är fantastiskt för att få inblick snabbt i amerikanska bolag, men då kräver det ett litet högre medlemskap. Jag tror det krävs Pro för det. Här ser vi en utveckling rullande 12 på 5 år. Ser ut att växa med liksom 10-15% per år. Ja, det är väl att tillväxten har kommit ner lite senaste tiden då. Att de inte växer lika snabbt, med vinstmarginalen på väg upp. P19 visar börsdata. Har tidigare handlats i 26-28. Ja, men det är inte fy skam ändå. Frågan är väl varför då? Varför värderingen och aktien går ner? Det kanske är lite oro helt enkelt, men vi käkar väl godis i alla tider, så om vi kollar in dem på Avanza kan vi kolla hur grafen ser ut. Det kan man göra på börsdata med, säger George till mig när jag gör så här. Men ja, det är fritt fall där. Jag undrar varför. Avanza visar P14. Undrar om det ser annorlunda ut om vi kollar kvartalsvis. 19,7 på börsdata. Ja, lite osäker där. Men ja, det är väl kanske i sådana här tider som man kan plocka upp sådana bolag då.
Oj, 230 som tittar. Wow! Boom! Det får nästan bli en sån här. Yes! Tusen tack till alla som tittar. Jag måste kolla statistiken om vi har en fet graf. Jajamän, jag har trendat uppåt fint. Det var kul att se. 246 ser jag nu och 33 likes redan. Det uppskattas. Tack så mycket till er. Hej, om jag ska gå till frisören ska jag gå dit med smutsigt hår och svara. Jag brukar faktiskt duscha innan jag går till frisören. Ja, men jag gör helt inte det. För att det är ju samma som du går till tandläkaren och så har du inte borstat tänderna innan. Det är inte så trevligt. Så se till att ha duschat innan du går dit. Tips på någon bra fond med småbolag, frågar Alfred. Jättebra fråga. Och här är det ju en ganska, vad ska man säga, jag har gjort en guide på det om Spara Cash, småbolags, jag tror den heter, vi går in och söker bara, jag har en sökfunktion för guds skull. Nej, men gällande småbolag då, så är det någonting som är viktigt att veta. Det är ju att småbolagsfonder behöver inte alltid ha små bolag i sig. Utan många utav småbolagen är, eller i fonden då, kan vara ganska stora företag, alltså med hög vikt då. Men varför är småbolag intressanta? Jo, det ser ni i den här grafen. Sweden Small Cap Sweden, nu är det ju till augusti 2021 då, så nu ser ju säkert den här grafen betydligt annorlunda ut. Men över tid så brukar småbolag slå de större bolagen. Nu ska vi se vad jag skrivit. Nackdelen med småbolag är att det är hög risk. Ja, men här är några utav dem när jag gjorde den här listan. De fonderna som jag gillar är till exempel Spiltan. Den sparar jag i. AMF sparar jag i. Jag tror att det är Enter jag har på Saver. Och sen så har jag även en som inte ligger på den här listan. Plus småbolag tror jag. Ska gå in och kolla i privata portföljen. Nej, jag har inte plus småbolag. Jag har plus mikrobolag. Men plus småbolag är ju en intressant fond. Och sen så har vi ju då Spiltan småbolagsfond. Men den har lite högre avgift om 1,5. Vi har också då AMF. Den är också intressant till 0,4. Men så får man också titta på då. Många frågar mig varför har du så många småbolagsfonder? Jo, för att innehaven skiljer sig väldigt mycket. Tittar vi här till exempel så ser vi största innehavet Trelleborg. Vi har BRF, Sweco, Sagax och så jämför vi mot Spiltan. Som då istället har Indutrade, Lagercrantz, Adtech. Så det är en helt annan portfölj här. Även om de ofta brukar gå hyfsat liknande ändå. Så är det en ganska stor skillnad på innehaven då. Plus småbolag, de är lite fond i fond ser jag här, vilket jag inte gillar vanligtvis. Men plus mikrobolag är den som jag sparade. För då får du faktiskt små bolag. Här till exempel Lundbergföretagen kan man inte kalla ett småbolag. Jag brukar säga småbolag är företag som har max 1 miljard i börsvärde. Och om vi tittar på till exempel Lundberg då, så är det ett investmentbolag som har börsvärde 112 miljarder. Så det är ett ganska stort bolag. Men kollar vi på mikrobolagsfonden som har gått riktigt dåligt i år. Då har vi här lite mindre bolag som Hoist Finance, Nordic Paper, Crespac, Probi, Kaber, Research. Betydligt mindre bolag med större möjlighet då. Så det är lite olika tips på småbolagsfonder och sådär. Robin frågar, vad är det för skillnad mellan Investor A och B? 6 minuter senare svarar jag på den frågan. Och då återigen så har jag gjort en guide. Jag tror att jag har gjort en video på det med. Men skillnaden mellan A och B-aktier är helt enkelt att, här då är guiden. Att en A-aktie ger en rösträtt. När du köper en aktie så ger ju det dig en rätt till att rösta på deras bolagsstämma. En B-aktie ger ofta en 10-del här, som du ser här. En A-aktie är en aktie som ger dig en rösträtt hos ett noterat företag. Skillnaden mot en B-aktie är att den ger dig 10 gånger högre än en B-aktie. Så för att motsvara samma röststyrka om du skulle rösta på bolagsstämman och ha liksom makt över företaget, så är en A-aktie 10 gånger mer värd röstmässigt än en B-aktie. Annars är det typ ingen skillnad. Det kan vara att det är lite mer volym i B-aktier än A-aktier eller vice versa. Ibland är det lite annorlunda. Jag gjorde en video på det här med för många som köper till exempel Investor nu.
som du frågar om också då, så kostar ju A-aktien 207 kronor medan B-aktien kostar 208 kronor. Så ska du köpa Investor så köp A-aktien. Köp alltid den som är billigast, för det är hög volym i den med då. Problemet med vissa mindre bolag, om de har A och B-aktier, så kan det vara så att A-aktien är väldigt låg omsättning i. Alltså den handlas mindre då. Så det är väl den korta förklaringen på det. Du har profilnotiser. Vart har jag det? Ja, där ja. Skit i dem. Det är bara tråkiga nyheter. Anossi frågar: hej, jag missade början, varför rusar börsen upp idag? Ja, ni i chatten får jättegärna hjälpa till med sådana här frågor ifall jag inte hinner svara på dem. Men kort förklarat, så jag gick igenom det precis i början. Så om du klickar tillbaka hit i starten så går jag igenom varför. Men kort och gott så är det för att USA, centralbanken där, lämnade räntan oförändrad, vilket ger då en optimism till att vi inte ska fortsätta höja räntan mer. Och därför så smittar det av sig på Sverige med då. Så USA och svenska börsen har gått upp tack vare det. Då ska vi se. Vad har vi mer för roliga frågor? Tjena Isak Koll, trevligt att se dig. Nu måste jag ha lite water. Här kommer en företagsfråga, vad roligt. Jag har aktiebolag från Emil Norlén. Jag har aktiebolag men blir inte klok när jag tänker på om man ska investera pengarna via bolaget eller om man ska ta ut lön / utdelning och investera privat istället. Tankar om detta, vad är mest gynnsamt? I mina ögon så tycker jag att det är mer gynnsamt att investera dem direkt i bolaget. Men tänk på att du liksom räknar bort också. Om du har gjort en vinst på 100 000 så ska ju bolagsskatten in där på 20 000, liksom 20-21%. Så tänk på det först och lägg undan pengar till skatt, moms och så vidare. Sen kan du investera i bolaget. Men jag tycker att en kombination av att ta ut lön så att du klarar dig och sen överskottet kan du investera i bolaget om du vill behålla pengarna i bolaget. Men när jag pratade med min kära redovisningskonsult här borta som jag tror är upptagen, då sa han att det är nollsummespel. Det spelar ingen roll om du tar ut via utdelning och investerar eller om du investerar i bolaget, för att effektivt så blir det samma. I don't know. Jag är inget mattesnille så jag får kolla det med honom. Vi får räkna på det någon gång. Han ser upptagen ut så jag ska inte störa honom. Hej, då ska vi se. Vilken minut är jag på nu? 57. Ja, vi ligger 5 minuter efter. Per Puls frågar: hur ser du på ett bolag du äger är högt blankat? Hur ser du på om ett bolag du äger är högt blankat? Ett latent köptryck eller håller du dig borta? Tänker Hexatronic, Avanza med flera. Jättebra fråga Per. Du får en sån här. Jättebra fråga. Tidigare så har jag väl sett det mer som att det kommer bli ett köptryck. Latent köptryck som du säger. Men senare tiden så har jag nog mer gått över till att vara lite försiktig av vad jag har lärt mig med Sinch, med Hexatronic, Avanza med för den delen. Men Avanza ser väl lite annorlunda på kanske. Men Hexatronic känns det som att verkligen blankarna hade en aning eller förstod liksom varför och blankade skiten. Och det hade de ju rätt i då. Så jag vet inte, jag tycker det är lite svårt alltså. Jag försöker att hålla mig borta ifrån väldigt högt blankade bolag idag. Det har jag lärt mig den hårda vägen. Men samtidigt så kan man heller inte vara besatt av att bara för att ett bolag är blankat så kommer det rasa 50%. Liksom. Det är jättesvårt att veta det. Utan försök istället gräva i vad är det de blankar för, vad är anledningarna, och sen försöka överväga det till ett argument själv då. Ifall det är värt att behålla aktierna eller så. Är du långsiktig så ska det ju inte spela någon roll egentligen. Tegel skrev jag med. Hexatronic upp till idag till och med. Ja, kul. Viktor frågar en fråga om, det här är ju typ hävstångsprodukter då. Trading med. Kan du förklara utholkningseffekten? Jag antar att du menar urholkningseffekten. Kanske är en liten autocorrect där. Jag har försökt läsa på men jag blir inte klok. Jag blir inte klok andra. Urholkningseffekten, ja, vad ska man säga, eftersom att bull- och bärcertifikat har en hävstång på sig så kommer det vara så att över tid, om det inte går i en ordentlig linje liksom rakt uppåt, så kommer din avkastning att urholkas. Dels för att det dras ränta men också då för att hävstången påverkar både uppåt och neråt.
Och här kan man ju se till exempel stigande, volatil. Underliggande har under perioden gått plus minus noll. Bull och bärcertifikaten har sjunkit i värde på grund av sin dagliga hävstång. Då kan man se en liten graf på hur det påverkas då, helt enkelt. Och även en tabell då på det. Så det är ju helt enkelt på grund av hävstången för att den urholkar din avkastning varje dag. Så den här sidan tycker jag är jättebra att gå in och läsa på för att få en bättre förståelse för det. Så det du kan tänka är att ha inte för hög hävstång om du ska äga under en längre tid, utan då istället köra typ mini-certifikat tror jag, istället för turbo eller bull och bär då. Men det är ingenting jag rekommenderar. Ingen Snickers idag, nej jag har ätit för mycket Snickers nu, så nu får det vara lugnt. Och i Kaos Hydra som sponsrar med både böcker och Snickers, så Kaos Hydra i Discord-servern om ni inte är med där. Stor applåd till honom alltså, en riktig chef. Varför visar Avanza och Börsdata olika p-tal på aktien? Ibland visar en aktie på Avanza 100 i p-tal och 20 på Börsdata. Jättebra fråga. Jag för mig att Avanza visar baserat på senaste rapporten kanske. Men jag kan inte exakta svaret där. Jag får ställa den till George på Börsdata. Han har bra svar på det. Oskar frågar, tankar kring Betsson? Ja, men Betsson är ju väldigt billigt värderat. Men frågan är ju liksom, marknaden är ju ganska tuff mot bettingbolag och gaming. Avanza visar P8. Vi kan ju gå in på Börsdata och kika. Men jag för mig att de ligger på så här EV/EB10 eller något sånt där. Och det är ju ganska billigt för någon som växer så extremt då. PE7 har vi där. Och EV/EBIT 7 visar den också. Okej, intressant. Och det är en aktie som jag plockade in lite grann av, inte väldigt mycket, det är typ en 100-lapp eller 2 på Leveler när jag testade den plattformen. Hade jag inte haft så mycket Evolution hade jag säkert köpt mer Betsson då. Men nu är jag väldigt tung i Evolution. Jag har även plockat in, för den som är uppmärksam, lite Evolution även i min bolagsportfölj då, när de föll. Så ja. Sebbe frågar som är medlem, tack så mycket för det Sebbe, riktig chef för det. Har det någon betydelse om man har amerikanska aktier på KF eller ISK med tanke på att du får tillbaka källskatt upp till 15% och USA-aktier är 15%? Jättebra fråga, och det här är någonting som vi pratat om lite tidigare i livestreams också. Nej, jag skulle säga att nej, det spelar ingen roll egentligen på ISK eftersom du får tillbaka den då på amerikanska aktier. Många är väldigt så här extrema, bara KF när det är utländska. Men eftersom du ändå får tillbaka källskatten så spelar det ingen roll. Men det finns väl en liten hake där då. Och det är ju om du har underskott av kapital. Så om man går in på Spara Cash så har jag en guide. Och då ska vi se aktier. Nu ska vi se vart har vi den. Eller ligger den här? Investera tror jag. Där. ISK AFKF. Så finns det ett litet flöde som ett gammalt Instagram-konto som har försvunnit nu. Eller som är tyst nu. Som säkert är upptagen, har skrivit ett jättebra flöde för det här och den ligger här nere. Så den här bilden är jättebra att kolla på. Och nu är ju den lite gammal då. Men till exempel om du har ett ISK. Så ska vi se om vi ska flytta din fråga upp hit kanske. Så ser vi här då att om de har max 15% källskatt och du inte har underskott av kapital, det vill säga du har inga bolån eller någonting, då passar det på ISK. Men om du har ett bolån till exempel och har underskott av kapital, ja, då är det ju alltså max 500 kronor i skatt du kan få avräkning med. Och det motsvarar ju då 3333 kronor i utdelning. Nu vet jag inte hur korrekta de här siffrorna är idag, för det är något år sedan, det är 2020 vi gjorde den här bilden. Eller Sparfabriken gjorde bilden. Så du har helt rätt i din fråga då. Att det inte har någon betydelse. Då ska vi se, vad har vi med för roliga frågor? Vad bra att Jakob Sommarsno är med och svarar lite i chatten, det uppskattas. Akta dig för stopploss i certifikat eller varant. Kör IG istället, mycket bättre. Ja, men jag håller med dig om det. Certifikaten ska man vara lite försiktig med. Och vill man testa demokonto på IG så finns det länk i beskrivningen med. Använder du fondgeneratorn på Avanza, fråga Isak? Nej, det gör jag inte.
Jag handpickar ut mina sådana, men det finns många bra funktioner för, är det den här portföljgeneratorn kanske? Jag vet att jag har testat några sådana här ibland, och det jag tycker är när jag ser liksom kompisar och sånt som startar ett sparande, det är att de får så många fonder. Alltså det är så här, det räcker typ med 3 till 5 fonder max. Men om vi testar att generera en portfölj här då, så ser vi att vi får en hel drös med fonder. Vi får 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fonder. Jag tycker att det lätt blir rörigt. Det blir för mycket liksom. Och vi ser här också, vi har liksom dyra fonder med 1,3% i avgift. I don't like. Nej, det tycker jag inte. Men visst, det är bra att de har den här max 1%. Tycker jag är mer intressant då. Så. Men jag tycker inte att man behöver så himla många fonder. Trots att jag själv sitter på en jäkla massa fonder. Så räcker det kort och gott med 3 till 5 max om du är en småsparare som bara har några tusenlappar kanske. 250 viewers alltså, fan vad roligt. Det börjar bli lite hype igen, vad kul. Vad tycker du om Fortnox nu? Jag har som generell tumregel att välja bort små och medelstora småspararfavoriter, för att jag tycker att den stämpeln är för indikativ för bubblor. Men bolaget har fina siffror. Ja, jättebra fråga. Fortnox är ett bra bolag som har haft en otroligt bra fin resa med en ordentlig tillväxt. Vi ser att tillväxten har börjat mattats av lite, men desto större man blir, desto svårare blir det att växa i samma hastighet. Handlas i dagsläget till PE 56. Har tidigare handlats till P100, över 100. Vilket är galet. Men ja, de har ju tidigare vuxit med 40% per år, så det är inte så konstigt. Men jag kände samma. Jag sålde av dem för ganska länge sedan. Gjorde lite vinst där faktiskt. Hade jag behållit dem tills idag hade jag gjort betydligt mer pengar. Jag tror att det var här covid någonstans. Köpte väl på en 20-lapp, sålde på en 30-lapp eller någonting. Men jäklar, ja, det är ordentligt på väg ner nu. Ja. Men det är väl mer rätt kanske. Alltså Fortnox redovisningskonsult eller redovisningsmjukvara. De kommer säkert överleva länge, men här kör vi Visma istället. Och jag har fått höra att min redovisningskonsult gillar Visma bättre. Men båda funkar. De är dock ganska duktiga på att ta betalt. Och jag har hört lite surr på Twitter om att folk tröttnar på deras höjningar av priser och nya funktioner man ska betala för och så vidare. Så jag känner väl samma som dig att ja, det är lite, som du säger, indikativt för bubblor och man ska ta lite försiktigt helt enkelt. Varför Investor A, frågar Agge. Den är billigare helt enkelt. Investor A, som jag pratade om tidigare, är billigare än Investor B. Så att du får ju mer utdelning för pengarna. 1,35 är skillnad just nu. Jag gjorde en video på det också. Så om du vill veta exakt varför, så sök på Investor A och B. Så tror jag att min video bör komma upp. Den här. Tjäna snabba pengar, byt dina Investor Handelsbanken aktier nu. Här går jag igenom varför då. Varför jag sålde mina B och köpte A. Och samma gäller till exempel i Handelsbankens aktier då. Att A är mycket billigare än B-aktien. Tjena Elliot, trevligt att se dig. Fredrik, videograf, bra namn. Ge fan i säljknappen, helt rätt. Och den här borde jag nästan göra en video om. För att förklara vad jag menar med ge fan i säljknappen. Det gäller ju inte för allt. Utan som generell princip. Att inte till exempel nu när det är lite skakigt gå helt ur börsen. Utan att du tar det lugnt. Och även om en aktie kanske går ner 4-5% på en dag. Eller som idag, Castellum går upp 7%. Bara för det så ska du ju inte köpa aktien. Att man tar det lite försiktigt. Och att man är investerad över lång tid. För det är över lång tid du tjänar de stora pengarna. Inte på kort tid. På kort tid är sannolikheten mycket mindre att du tjänar pengar. På lång sikt så är det mycket större sannolikhet att du tjänar mycket pengar. Tack så mycket Einar Vargtass för prenumerationen. Uppskattat. Superbra. Superchat från Kalle Svensson. Ska vi se när den ljudeffekten kommer in. 100 spänn! Shit! Tusen tack för det, Kalle. Du får en applåd, så hoppas jag att det kommer en ljudeffekt till. Du är en stjärna, Kalle. Vi är tillbaka i the good old days nu. Jag undrar om det är för att jag har så här fina lampor igen nu. För förut har jag inte haft det. Så att
När lamporna var igång, då kom det superchats. Men när jag tog bort lamporna så kom det inga superchats. Nej, men tusen tack för det, Kalle. Och en fin liten smiley där. Uppskattas. Och har du någon fråga så är det bara att skriva den. Så ska jag svara på den direkt. Det är värt att ha kvar Fortnox, frågar du. Ja, jag tror inte att jag hade sålt av i panik direkt. Men däremot så ska man ju absolut ta värderingen i... ja, jag funderar över den. Fia Foto Sverige, det är mycket fotografer här inne nu. Och 250 pers, det är snart rekord tror jag. Jäklar vad roligt. Hur fungerar det med pengar som finns tillgängligt för köp på ISK? Pengar till ISK, flyttar till spar och sedan flyttar tillbaka till ISK för att handla. Kontra att de ligger kvar och skalpar på ISK. Jättebra fråga. Lite rörig fråga, förlåt. Men jag tror att jag fattar vad du menar. Så pengar du sätter in på... shit, nu är det ju nästan paint-dags alltså. Ska vi köra den? Jag fick ju skit för det av någon för ett år sedan. Men jag skiter i det. Jag ska köra den. Vad har vi den? Här. Nu är det dags för paint. Okej. Marcus förklarar ISK. Och kom igen då. Yes, vi fick upp en paint. Ska vi se här då. Om vi har ett ISK-konto här och sen så fyller vi den med en fin färg. Vi kan ta så. Och sen så skriver vi ISK med vitt kanske. Det var länge sedan jag jobbade i Paint nu. Så om du har typ 10 000 kronor på ett ISK så vill du att pengarna ska vara kvar här. Eftersom att alla pengar som är inlagda på ISK är liksom lagda och de måste du skatta för. Så om du istället har ett AF-konto, ska vi se om vi kan få en fin liten till här. Och sen så färgar vi den med en blå färg kanske. Så här har vi ett vanligt aktiefondkonto. Och problemet här är ju att varje gång du sätter in pengar från till exempel ett AF-konto till ISK. Boom! En superchat till. What the fuck? Nej, där kom den ju. Ja, det är lite fördröjning. Tack så mycket Kalle igen för superchatten. Så varje gång du sätter in pengar till ISK, så ska jag peka, så höjer du skattevärdet på ISK-kontot. Och samma gäller om du tar ut pengar ur ISK till AF, då är fortfarande ISK baserat på det kvartalet hur mycket du ska betala i skatt då. Så man gör en stickkontroll varje kvartal på ISK, hur mycket är det i värde, men man lägger också till varje insättning. Så om vi gör så här, varje insättning till ISK ökar ditt skattebelopp. Kan vi väl skriva så då, så att folk fattar. Kan man ändra text på den här? Ja, där. Det kommer superchat till. What the fuck? Så. Men när du då tar ut pengar från ISK så sänker du bara liksom värdet på ISK, men det tar inte bort den här insättningen som du har gjort då. Så att det jag brukar säga, under ett år, pengar du sätter in på ett ISK, låt dem vara kvar där. Behöver du ta ut pengar ur ISK så gör det, men tänk på att du inte ska hålla på och slussa pengar fram och tillbaka. Utan gör det en gång och sen så vid årsskiftet så nollas ju det här och då kollas ditt ISK på nytt. Så januari till exempel nu då kommer ju en ny check att göras, eller så första kvartalet i alla fall, sen vet jag inte exakt när det är. Nu ska vi se superchatten som kom in. Mitt program är lite buggat så vi ska se vart den tog vägen. Ifrån Safa, stort tack för det. 20 spänn, vad är din analys av Sagax B och vad tycks om den? Jättebra fråga, jag vet att du skrev någonting mer om Sagax förut. Vad skrev du förut till exempel? Att det är olika P-tal och att varför Sagax visar olika P-tal på den. Ja. Först och främst så måste jag ju lära dig att P-talet på fastighetsbolag är lite skevt. För att det påverkas av värdet på deras fastigheter. Och just nu så sänker de värdet på fastigheterna för att räntan är hög. Eller har gått upp. Och då, vi ska gå in på Sagax också så det blir tydligare. Hoppas att du fick svar på frågan Fia. Så Sagax B till exempel. Om vi tittar på P-talet här så visar den en väldigt hög P-tal. Och den är lite, du ska ta det med en stor skopa salt. För att P-tal kan du inte
liksom värdera ett fastighetsbolag på, inte rakt av på de här siffrorna. För den baseras på ifall de till exempel höjer värdet på sina fastigheter eller sänker. Så om de höjer värdet på fastigheterna så kommer de visa upp att de gör en fet vinst. Men det är inte det egentligen du ska titta på, utan du ska kolla på till exempel kassaflöde och sådana grejer då. Nu ska vi se, måste jag scrolla längst ner igen. Och Sagax generellt är ju ett ganska dyrt fastighetsbolag, men ett kvalitativt ändå. De har inte alls gått lika dåligt som alla andra fastighetsbolag. Men då får man tänka på att de har haft en fin resa redan, så att det kanske inte är det fastighetsbolag som har högst potential framöver, skulle väl jag tro. Men det är det fastighetsbolaget som förvaltare verkar hålla högst i värde så, i sina fonder och sådär, så jag antar att det är ett hyfsat kvalitativt. Men jag har inte jättebra koll på dem. 275, kolla! Jäklar! 260 är det nu. Jag undrar om det var Paint som fick folk att rusa bort. Shit. Soddan, vad tycker du om en investering? 100 kronor Harry Boy varje lördag. Jag tycker den är gräslig, men det är upp till dig. Och där kommer en superchat till. Wow, det bara rasslar in idag. Jäklar vad kul. Det kanske är för att börsen går upp, och när börsen går ner så blir det inte så. Kasuma, tjena Mackan, tjena på dig igen. Hur ser det ut för TSMC på börsdata? Bra fråga, vi kan kolla. Jag måste hålla koll också på hur länge vi kört. Nu har vi kört i snart en timme, 53 minuter. TSMC, frågar chefen. Inte Twitter, utan vi ska vara här. Boom! Ska vi gå in och kolla? Nej, de heter Taiwan Semiconductors, va? Där har vi dem. Taiwan Semiconductor ska vi se. Vi kan göra som så här att vi kan dra ut den på lite längre sikt, 5 år. Och sen kollar jag rullande 12. Och sen kan vi förstora den här lite. Jag vet inte om ni ser texten så mycket bättre. Men det ser ut att vara en ganska stadig tillväxt. Vi ser att om vi klickar bort den här, vinstmarginalen kom upp som ett skott efter 2021 och sen faller den ner lite grann. Handlas till price sale 6 och P15. Inte alls fy skam, men de växer bara med 13% senaste kvartalet year over year. Tidigare har det varit 24, 28, 20%. Så det är väl kanske förståeligt varför värderingen har kommit ner lite grann. Men P15 för halvledare, det har det inte varit ett snack om att det är lite tuffare för dem. Tech Cartoon, tack så mycket för prenumerationen, väldigt uppskattat. Så ja, men intressant check ändå, TSMC här, bra bolag. Sen har vi ju, jag vet att Fredde Framgångsjakten har väl mycket halvledare, och jag för mig att han brukar snacka om ASML som är väl lite hyfsat liknande, har jag för mig. Och de är ju lite dyrare då, men de har ju också gått ganska bra. Fin tillväxt där också. 35% växer de med year over year. Ja, jag hoppas du fick svar på din fråga här nu, Kassahumor. Ska vi se. Vad har vi? Har vi några, många så här specialbolag som jag inte har så mycket koll på. Om jag inte svarar på dem så är det därför. Men till exempel Embracer, den har jag fått jättemycket frågor om tidigare. Det var ett tag sedan nu dock. Men Embracer är jag inget så här stort fan av. Det är för svårt för mig att analysera. Haft en negativ trend ganska länge. Många som ägde den. Och sen så har det gått så här, lite sinchresa. Jag håller mig oftast borta från dem och så. Verkar vara lite tufft när man kollade senast, inte, jag vet inte om det var senaste kvartalet, men ett kvartal när Lars Wingefors, som jag har respekt för, det såg ut som han skulle börja gråta nästan. Alltså, han var jättetrött och hade försökt få igenom en deal och lyckades inte. Och det var lite tråkigt för han. Jag önskar dem all framgång, men ja. Nu är det fan i mig snart rekord, alltså 282 personer kollar. Jag vet inte vart alla kommer ifrån. Varför just idag? Det måste vara för att börsen går upp så mycket. SAS kommer upp här nu. Neozyme. Med det som hände i SAS har jag funderat lite. Vad stoppar till exempel H&M från att göra en samma sak och späda ut alla utom Stefan Persson alltså? Ja. Jag vet inte om de kan göra så, H&M. För lite kontext då. SAS har ju gått åt helvete dåligt.
De har till och med gått ut själva, ledningen har sagt att det kommer inte finnas något aktieägarvärde kvar för aktieägarna. Så, och jag har också tjatat om det här på TikTok och Instagram och sånt där. För guds skull, sluta äga SAS. Sälj dem, för att de har sagt det, att det kommer inte finnas något värde kvar till aktieägarna. Och jag hörde att vdn äger inte ens aktier själv. Jag vet inte om det är sant, men det är ju ett stort varningstecken där med. Men vad stoppar då H&M från att inte liksom göra samma sak? Jag tror att Stefan Persson bara handlar på aktier och nöjer sig med den här utdelningen de har. Jag vet inte om det kostar för mycket eller någonting. Oj, nu söker jag på Stefan Persson, det var lite dumt. Vad heter det? Multitask-hjärnan funkar inte idag. De har gått bra, men jag vet inte, han kanske ser att det är ett stort värde i bolaget fortfarande, därför han fortsätter att handla på sig. Och kanske vill komma ur dyrare än vad aktien står i då. I don't know. Liten enkel spekulation. Vad tror du händer med marknaden om de sänker räntorna hastigt? En klurig fråga. Jag vet faktiskt inte. Det var någon som skrev på Twitter att han trodde att börsen skulle krascha då, men förutom fastighetsbolagen. Men jag tror att börsen kommer rusa ifall det är så att räntan faller såklart. Och att fastighetsbolagen kommer ju må mycket bättre då kommer jag bli glad. Men det är väl en enkel förklaring liksom på vad jag svar på din fråga. 22 år, nu ligger jag 4 minuter efter chatten. Boom! Tack så mycket Kristoffer Persson för subscriben. Och vi är över 300 nu. Jäklar vad sjukt. Det får vi en sån här för. Tack så mycket till alla som tittar och likar också. 66 likes redan. Kanske ska påminna om det då för de som är nya här inne. Att jag kör en utlottning av såna här. Nu kan jag inte kolla på min Instagram, men inte bara här kör jag en utlottning av böckerna i slutet av streamen, utan också på Instagram. Så är det så att du kollar på mig nu, uppenbarligen, så kan du ta en bild och lägga ut det på Insta-story eller ett inlägg och tagga mig. Så ikväll när jag ligger hemma i soffan, helt trött, så kommer jag köra en utlottning av en till sån här bok då. Så då kan du ha dubbel chans. Tack så mycket Emil Berglund för fina subscriben. Ja. Om ni inte känner igen hjälmen så får ni ju ta och kolla på min diversifiera aktier och fonder-video. För där har jag haft på mig den hjälmen. Gött. Okej. Jag såg att någon nämnde Moberg Pharma. Jag är ju inget fan av Moberg, eller inte av Moberg utan farmabolag. Jag har på tok för dålig koll på sånt. Men jag vet att det är en aktie som har gått bra, men nu, ja, i år ser det inte så roligt ut. Ja, den gick väl kanske lite bra i början på året då. Men nu verkar det som att den har kommit upp. Vad tycks om Moberg går bra för mig? Ja, kanske inte för alla då. Jag ser att Anton frågar om den också, delårsrapporten bakom hörnan. Om jag kan kolla in Moberg. Jag kan kolla in Moberg Pharma, absolut. Det kan jag göra. Men jag kan inte ge någon vidare bra kommentar på det. Som sagt så är jag inte så bra insatt i farmabolag och har bränt på tok för mycket pengar på sådana här bolag. Så därför så håller jag mig undan då. Ingen nettoomsättning. Lite nettoomsättning. 0,21. Hur kan det här stämma? Awesome! Kan det här stämma? Oj, herregud vad det rasslar in på subs nu. Tack så mycket Ellie Nolenstam för prenumerationen du med. Stämmer det här verkligen? Alltså är det så illa att de inte omsätter någonting? Vad finns aktieägarvärdet då? Totalresultat minus 9 miljoner i Q2. Negativt, de har lite kassa, 52 miljoner. Jag förstår inte vad det finns liksom för triggers i det här då. Nagelsvamp. Okej. Nej, jag vet inte. Tyvärr, jag kan inte ge någon kvalificerad liksom, förklaring för ett sånt här bolag. Och det är på tok för svårt för mig. Jesus! Raggu Redstig, tack så mycket för prenumerationen du med. Herregud alltså, det kanske finns en chans att vi når 50 000 subs före nyår. Men då får vi jobba hårt. Jäklar. Min chans för boken minskar nu. Ja men ta det lugnt, det kommer fler. Vi har en hel... Aj, jävlar, jag fick lite håll. Jag fick en fin sån här påse.
så det kommer komma fler, men jag kan inte låta ut alla idag. Men jag har fått en hel kasse utav Kaos Hydra på Discord, så om ni är med i servern får ni ju tacka honom, och det kommer komma fler böcker. Ja, så jag kanske låter ut till fler på Instagram, men jag vet inte. Men ja, var med. Det kommer fler. Boom! Okej. Vad gör vi nu då? Orrön. Oj, oj, oj. Det var länge sedan vi fick höra om Orrön Energy. Jesus. Ni som... det är mycket aktier nu liksom. Men ni får... ja, jättegärna ställa frågor om fonder, företagande, privatekonomi. Jag såg att det var någon fråga också förut om typ hur mycket jag månadssparar och sånt där. Shoot questions, sådana också liksom. Det är skitkul tycker jag. Så att det inte bara blir vad tror du om den här, vad tror du om den här, vad tror du om den här. Okej, Orrön Energy. Spontant så är jag ju otroligt oinsatt i Orrön Energy. Det gick ju väldigt bra för några år sedan här. 2022 i hyper där då. Och då sa jag ju det liksom, alltså, what goes up needs to come down. And it did. Så jag är ledsen för de som inte har sålt, tagit hem vinst då. Men jag är på tok för oinsatt i sånt här energibolag. Vi får väl se, går priserna upp nu i vinter med så kanske de får en liten hås, men annars mer än så. Jag har på tok för dålig koll på dem, men vi kan kolla på börsdata också. Orrön Energy. Och sen här då är det en avknoppning där kanske, så det är lite svårt att se exakt va. 26 miljoner 119, 125, 64. Det ser ut som att de tjänar ganska mycket mindre pengar senaste kvartalet. Och det är ju inte så roligt, och det kanske är därför den har fallit så mycket i år då. Så det är väl korta tankar om det. Nu ska vi se. Lysa var det någon som sa, ja. Just det, den brukar jag ju prata om. Vi ska se, vad har vi för fråga om Lysa? Prata lite Lysa nu, Macmaster. Och här skrev du också, vad tror du om Lysas närmsta framtid? Ganska stadig nedgång den senaste tiden. Ja, men bra fråga. Jag brukar ju visa upp min Lysa-portfölj. Vilket jag ska göra nu, så jag ska bara logga in med BankID här. Så kan ni få se hur den ser ut. Give me one moment. Vi kan få lite disco i bakgrunden så länge. Och så kan ni få se. Så ska vi bara gå in på... Oj, är det högt ljud nu eller? I don't know. You tell me. Det får ni leva med. Vad hög volym hos mig i alla fall. Så ska vi logga in på Lysa. Nu kör vi. Sådär. Stand up. Cause here we go. Lysa motherfuckers. Så här ser min Lysa ut just nu. Ska vi se, kan vi... Det får vara lite disco på. Finns det anledning att äga Lysa istället för en global indexfond? Frågar Agge också. Ja, men bra frågor. Jag tror att Lysa har en ljus framtid. Anledningen till att de har gått ner i år, som vi ser här då, toppade ur i år, min avkastning på 16%, gått ner nu lite till 8%, studsat upp lite till 10%. Det är ju för att det är väldigt mycket USA i Lysa. Många frågar också vilken fördelning jag har. Jag kör Lysa 100, jag kör Lysa 100 bred dessutom. Scrollar man ner lite här så får man väldigt många fina ETFer, Vanguard USA till exempel. Och vill man testa Lysa så finns det såklart en länk i beskrivningen med 20% rabatt. Och jag gillar Lysa, men jag är inte jättetung som ni kan se jämfört med min bolagsportfölj. Och jag har ju sagt det att jag har inte satt in så mycket pengar, och det är ju, jag har varit lite negativ till globalfonder och USA generellt. Det har gått väldigt starkt i år. Jag har sett större potential i Sverige helt enkelt. Men efter en liten dipp här nu så känner jag att ja, men jag är lite sugen på att börja sätta in lite mer pengar på Lysa faktiskt. Är det så att till exempel kronan börjar stärkas kanske, om räntan kommer upp då borde ju kronan stärkas nu när amerikanska håller oförändrad. Och sen så ja, att USA inte går lika bra kanske framöver. Så jag tycker att Lysa är en skön bas, krockkudde att ha i portföljen helt enkelt. Vad var det mer vi fick om Lysa? Finns det en anledning att äga Lysa istället för en global indexfond? Ja, det finns det.
Jag är ju alltid 100% aktieexponerad, men oj vad sned jag är. Så. Och vad jag skulle säga där är att en global indexfond får du ju aktier. Det funkar lika bra att köra en global indexfond, men du får ju en liten blandning av både USA och Sverige i Lysa. Och om du kör lite räntor också så kommer de ju balansera om åt dig. Alltså, folk förstår inte riktigt vad en fondrobot är till för. Men en fondrobot är ju till för att ge dig rätt fördelning baserat på din riskprofil. Så om du inte är liksom bekväm med att det går 20% upp, 20% ner, då kanske du ska ha lite räntor i portföljen också. För att det ska bli en stabilare avkastning uppåt istället för att det går som ni ser här upp och ner. Det är väldigt slaget då, men jag är medveten om det. Och det är därför jag alltid kör 100% aktier. Ja, det finns anledningar att äga Lysa istället för en global indexfond. Och du också du outsourcar liksom anledningen till att, vad ska man säga, istället för att du sitter och kollar på vilken globalfond ska jag ha, så kör du bara Lysa. Du kör Lysa och det finns inget alternativ. Oj, den repeatades. Nu chillar vi den. Anthony skriver 90 likes, jag vill ha 100. Ja, det hade jag uppskattat. Så kör, tuta på. Säg om vi kör, får vi 100 likes så kör vi 2 böcker på Instagram då. Fler än 3 böcker här i livestreamen, det vet jag inte om jag hinner. Kanske om vi kommer upp i riktigt mycket likes. Ni får deala med mig. Sebbe frågar, kör en sån där grej där vi alla säger vad vi senast köpte. Eller ja, just det, Mentimeter. Fan, det var länge sedan. Ska du dra? Yes. Vill du inte snacka lite bolag och skatt då? Har du en middag att gå på? 5 seconds of fame nu då. Nu får du pumpa en. Här är Marcus, min redovisningskonsult. Ja. Han är kungen på skatt. På att inte ha skatt. Ja, exakt. Starta bolag så hjälper er. Kom ja, igen. exakt. Aktier och bolag. Grymt. Ha en trevlig middag. Vi hörs. Vad var det vi pratade om? Mentimeter var det, ja. Exakt. Ska vi se. Så får vi fixa en sån. Men då får vi ha lite funk igång i bakgrunden. Medan jag fixar den här. Så förbered era kära telefoner så ska vi köra en omröstning. Och den ska vi köra med mobilerna. Var tog min funk vägen? Kommer den eller? Hallå funken. Kom igång. Den ligger där någonstans. Jag vet inte om ni hör den. Oj, jag hade inte likat. Där kom den, skrev Lasse. Tack så mycket. Då ska vi se. Mentimeter. Förlåt mig för att jag är lite slö. Men det tar lite tid. My presentations. Ska vi se. Vad har vi den för köp då? Vi skapar en ny bara. Tillbaka. New presentations. Vad har vi köpt eller sålt kan vi ta. Blank. New slide template. Nej, jag vill inte ha någon template. Jag vill bara ha en ny slide. Och en fråga på här, Wordcloud. Där då. Vad köpte ni senast kanske? Den kan vi köra. Och sen drar vi över den hit. Så. Och så ska vi ha en QR-kod. Vad har vi QR-koden? Interactivity, QR-kod. Där har vi den. Och så ska jag flytta på mig, för jag kan inte flytta på QR-koden, visst. Då måste jag vara bakom börsdata. Så där då. Och sen ska vi gå in på Menti och lägga den i chatten. Menti.com 369202223. Så hoppa in på den här. Och sen så kan ni svara på vad ni köpte senast. Livestream. Här. Bam! Funkar igång. Unts. Vad bra att ni hör den. Lössnus. Hur ska vi fixa de här? Interactivity. Allow responses. Vi måste ändra
Man får bara svara en gång. Okej, vad svarar ni? Nibe är det många som handlar, vad roligt. Paradox ser vi också. Vi ska se, vad har vi mer då? Uns. Hur vet man om en aktie är undervärderad, skriver Ragu. Det är jättesvårt att veta det måste man bestämma själv. Så det enklaste sättet är helt enkelt att göra en analys. Men det bästa sättet tycker jag är att gå på börsdata och kolla vad står P-talet i. Växer bolaget, vinsten och så vidare. Och då så kan man ju se att ja, men det har handlats till P50, nu är det nere på P20 som vi såg Fortnox till exempel. Är det så att de fortsätter att växa i samma takt som tidigare, ja men då kanske det är undervärderat. Who knows? Men det är en nyckelegenskap där. Tack Rasmus för prenumerationen förresten. Det är ju att kolla liksom på hur snabbt växer bolaget. Växer bolaget med 10% per år kanske det inte ska handlas till P100. Utan då kanske det ska vara P15 max. Mellan P10 och P20, kolla på det. Ligger det under PE10 så kanske det är lite orimligt billigt. Och så. Okej, vad har vi då? Investor har vi mycket av. Det är gött, det gillar vi. Jag ska flytta över mig hit. Så. Vi har Cibus, vi har Nibe, Spiltan Aktiefond, Atlas Copco, Lundberg, Spiltan Invest, TSMC, Latour. Det är mycket olika roliga aktier här faktiskt. Bröd, AQ Group, den har väl gått ganska bra för mig också. Snickers, de som skriver det är gött, helt rätt. Jenny skrev där, snurrigt att hänga med. Vad kul att du är inne också Jenny, jätteroligt att se dig. När det spinner runt hela tiden, ja jag vet. Vad har vi mer då? Småbolag by Skoglund, Avanza Bank Holding. Men mestadels ser det ut att ha köpt Nibe och Investor. Investor såklart var det jag skulle säga. Investor B. Evo de som har köpt, SCB, Paradox, Corem. Ja men blandade skurar. Vad säger ni, ska vi köra en liknande då? Så tar vi Duplicate och sen så tar vi vilken aktie ni tycker man ska sälja då. Den kan ju vara lite rolig. Kan jag byta på den här eller? Content. Vilken aktie ska man sälja nu? Eller fond då? Procent. Så kan vi se här. Ska vi dra ner mig lite grann så. Ska vi se om ni kommer in. SBB skriver någon. Ja, vi är över 100 likes. Nice! Tack så mycket. SBB, Exatronic, Tesla, SAS, Ericsson, SBB Fort. Fan i säljknappen. Helt rätt du som skrev det. Det är sant. Men skitbolag ska man dock sälja. Jag är glad att jag sålde Exatronic. Men ja. Vad tror du om Bone Support som nyligen fick breakthrough device status från FDA? Ja men Bonex har jag fått läsa mycket om på Twitter. Jag har hört om din podd. De har ju gått ifrån väldigt olönsamt till väldigt lönsamt bolag nu. Vilket är roligt att se. Eller väldigt. De är lönsamma i alla fall. Ja, det ska bli kul att se hur det går för dem. Men lite dyrt då, kan jag väl tycka kanske. Men det är väl såklart så när man växer så fort då. Men det är inga som jag har tittat närmare på. Skrot Kinnevik, SBB, SAS såklart, ja. SAS är bra, den ska man absolut sälja. Inget i min portfölj, Hilbert Group. Ja, bra, vi har fått lite responses här. Kul. Kan vi få någon sån resultat då? Jag vet inte om ni fortfarande kan svara på dem i den andra sliden, men om man gör så här view results, då borde jag kunna se question was not enabled. Ja, men då får man ju upp en sån här fin bild då. Ska vi se om den rullar. Nu är trenden ner på streamen här. Det blev en bild i alla fall, så nu slipper den snurra runt. Alltså Investor var ju störst på det som ni har köpt. Och sen så kan vi kolla på vilken aktie man ska sälja. Kommer det in några fler svar man tror? View results.
Den klickade jag ju på nyss. Vilken aktie ska man sälja? Ja, då är det ju SAS som är störst. Hexatronic, samtliga skriver någon. Bra fråga. Tesla, alla olönsamma. Allt som min polare köper. Ja, vad bra. Vad bra att du sa till, Sebbe. Okej, ska vi återgå till skönt. Till lite frågor. Och sen så hoppar vi över till giveawaysen. Jobbigt om man ägt SAS någon gång under senaste året. Knasakt, jag håller helt med. Peab tycker jag det är köpläge faktiskt mer än sälj. Ja, intressant. Jag kan nog nästan vara beredd att hålla med det där. Tankar om AQ Group? Ja, vi kan gå in och kika på AQ. Ska vi se hur det ser ut där. Vart har vi AQ Group? Ska vi börja med börsdata? Ska vi se AQ Group. Och här har vi en ordentlig vinstmarginalökning och vi har en fin tillväxt, 25% year on year, 36% innan, så tappar tillväxt lite grann. PE 12 ser inte dyrt ut. Ja, men det ser inte så tokigt ut. Jag vet att Kvalitetsaktiepodden är rätt så glada i dem. Har gjort bra ifrån sig. Om vi kollar på grafen på Avanza då, hur ser det ut där? Haft en rejäl resa. Ja, ser fint ut. Men jag har inte jättebra koll på AQ om jag ska vara helt ärlig. Så jag stannar väl där, men det ser inte så tokigt ut på börsdata om jag ska vara helt ärlig. Då ska vi se. Saffran gissa 3 gånger. What? Ja, nej, men vad säger ni? Ska vi lassa oss in på giveaway? Är ni sugna på lite böcker? Ni får spamma chatten ifall ni är sugna. Akta er för botten bara. För den är tuff. 1-2 på liv och död nu har vi likes. Exakt, 1-2 på liv och död är bra skit. Är Avanza eller börsdata bäst för att klara P-tal? Börsdata skulle jag säga är bättre. Hur många fonder är för mycket? Jag skulle säga att 3-5 räcker om du inte har så mycket pengar. Går det över 5 så skulle jag väl säga att så länge du har koll på dem då. Jag har väl typ 10-12 fonder och sånt där. Det räcker. Go, go, go säger ni. Okej, men då kör vi lite funk igen då. Och sen så hoppar vi in på giveawayn. Och så ska vi se om vi kan få en liten countdown. Är det text? Har vi någon klocka som vi kan få på kanske? Så ni får scanna QR-koden som är där uppe. Och sen så ska jag lägga en länk i chatten för de som är på mobilen. Får ni gå in och skriva in er adress. Och sen så ska jag ta en countdown. 19.05. Vi kör 19 eller 18.57 kanske. Så att det är typ 10 minuter då. 18.57. Det tycker jag räcker. Så, 9 minuter har ni på er. Jag har lagt en länk i chatten. Så ni har den där med. Och så ska vi pinna den. Och den här pollen kan vi nu ta bort. Så. Third time's a charm. Har du redan vunnit en sån här bok nu? Så var snäll och överlåt den till någon annan i sådana fall. Så att vi inte får en massa folk som vinner liksom 3 böcker. Utan det räcker med en bok. Var snäll mot alla andra som inte har vunnit bok. Hur mycket folk har vinner då? 226 pers. Tyvärr inga Snickers kvar. Får se ifall jag hinner till Ica och köpa några innan jag skickar iväg dem. Men vem vet, det kanske är så att någon har tur att få en bok då. Eller en Snickers i sitt kuvert. Jag vet att jag har gjort det 2 gånger innan tror jag. Något sånt. Men nu börjar vintern komma. Man lägger på sig kilon så då får man ta det lite försiktigt. Okej. Funkar QR-koden och allting? Formuläret funkar. Ni får gärna meddela mig det i chatten. Ser att tittarantalet går ner så jag antar att ganska många hoppar in på formuläret istället. Jag ska se så att det kommer in lite kopior. Eller lite sådana då. Och så ska jag förbereda nu också. Vad heter det nu igen? Wheel Decide heter det.
För förra gången så sa jag ju, då hade jag glömt att ersätta den här skiten. Ja, så då blev det lite skit på wheel-deciden. Så vi ser, har vi något max? Up to 100 choices, paste list, där har vi den, ja. Replace choices. Just det, och så är det bra att ni skriver ert namn som ni har på YouTube för att jag ska kunna hitta vem det är, så att jag vet vem ni är i chatten. Vart i Småland därifrån? Bra fråga Lasse, jag är ifrån Hultsfred eller Målilla. Mer accurate är Rosenfors faktiskt. Men det är inte så många som känner till det. Men Målilla brukar en del känna till. Nu blir det lite disco. 6 minuter kvar. Hej, skriver Lundin och Chris. Allt funkar, skriver Isak. Vad bra. Härligt. Giveaway 2 november. Ska vi se. 32 responses just nu. Så det är en ganska hög chans att vinna faktiskt. Hur träffades du och tjejen? Vi träffades i Thailand faktiskt. Joakim Karlsson. Klart. Grymt. Bra jobbat. Your response has been recorded. Snyggt Kim. Härligt. Och Saffa skriver också klart. Grymt. Fan vilken skön livestream, skriver André. Vad trevligt att höra. Vad kul att det uppskattas. Det här streamingprogrammet kostar mig 3000 kronor per år. Så det är en typ plus minus noll affär. Men det gör jag för att det är roligt. Samuel, vad borde jag köpa min flickvän i födelsedagspresent? Jag skulle säga upplevelser. Det är någonting som ni kanske känner till, så gillar jag att resa. Så jag tycker om resa, men kanske spa tycker jag är lite överskattat. Så här, hotellnatt, så det kan vara kul. Om du inte har gjort det innan så gör det. Men jag drog iväg min tjej på badhus, så vi åkte vattenrutschkanor och grejer. Det kan vara roligt. Ja, vad finns det mer? Min familj kommer från Rosenfors, vad roligt, vad sjukt. Härligt, så kanske vi stött på varandra någon gång. Bästa fastighetsaktierna, jättesvår fråga alltså. Jag har ingen aning tyvärr. Jag sitter på Castellum, men det finns en massa andra fastighetsbolag. Jag brukar säga köp plus fastigheter istället. Clone och Willy. Bommar jag boken så hoppas jag på Instagram. Grymt, härligt Jenny. Det hoppas vi på. Vad tycks om Castellums Q3-rapport? Personligen tyckte jag den så stark ut. Ja, men jag kollade lite snabbt på den. Jag är ingen superanalytiker när det kommer till fastighetsbolag. Jag tyckte inte att den såg dålig ut. Skulden faller. Ja, de verkar få in hyrorna. Och inkomsterna eller kassaflödet ökar. Så det ser ju bra ut, tycker jag. Castellum har gått bra idag i alla fall. Ja, exakt. Det är väl det enda som är viktigt. Vi hoppas om 10 år att det ser ännu bättre ut. Har vi några fler grejer då? Håller du endast till Stockholmsbörsen? Nej, jag håller mig till både svenska och amerikanska börsen. Men det är Sverige som jag har bäst koll på. Men jag vill gärna ha mer USA-aktier. Men jag tycker att det har blivit det har gått för bra. Kan rekommendera Kvalitetsaktiepodens intervju med AQs vd. Otroligt bra intryck. Jättebra kommentar Lasse. Jag lyssnade på den också. Han var extremt intressant att lyssna på för att få en bättre grepp om hur bolaget funkar då, och hur de rullar. Så det håller jag med om. Jättebra podd också för övrigt. Håller stenhårt i Boliden, skriver Jenny. Ja, det är kul. Det är bra. Vad har vi mer då? Har du några tips på fonder som handlas månadsvis? Och då tänker du kanske på hedgefonder och sånt? Nej. Jag vet att jag för många år sedan ägde Renman Healthcare. Och den har ju gått bra för mig. Men jag har inte så jättebra koll på sådana fonder i dagsläget tyvärr. Undrar om jag kan ändra färg på de här lamporna härifrån. Jag ska testa det. Roligt. Min farsa är faktiskt fastighetsansvarig för de 2 största byggnaderna för Castellum. Sick alltså. Härligt Anton, roligt. Har du en kvalificerad killgissning på om det blir en till räntehöjning eller inte? Alltså jag tror att det kommer bli en räntehöjning till. Men jag hoppas på att den blir oförändrad. Min kvalificerade gissning är att det blir en räntehöjning till. Det tror jag.
Jag tror att de vill stärka valutan kanske och ja, se att det blir ännu mindre inflation. 62 responses nu, så det finns fortfarande möjlighet. 2 minuter kvar. 2 minuter och 15 sekunder för att vara exakt. Vi kör lite mer disco, förlåt, den är typ exakt 2 minuter. Och sen kommer vi köra en wheel decide. Och som sagt då, har du inte liksom, vill du ha dubbel chans att vinna, så kör vi 2 böcker på Instagram också. Eftersom ni har varit så fina och gillat upp till 120 likes. Boom! Är det played på kontoret, frågar Jakob. Nej, eller Sommarsnoj. Nej, det är tyvärr inte det. Men jag hade önskat att det var det, för att det är förbannat drygt att behöva gå runt och släcka. Och lamporna är liksom röriga. Och det värsta var nog när jag var i, vad fan var det? I Grekland tror jag. Alltså det är så här 15 olika knappar och det är liksom en där. Du har ingen koll på vilken som tänder vilken och vilken som släcker vilken. Så jag hade jättegärna velat ha play här. Vad tycks om Astor Group? Jag har fått höra om dem i någon annan livestream tror jag. Och det är väl typ försvarsbolag har jag för mig. Som har gått ganska bra. Pass på nu, 1 minut kvar av giveawayn. Sen stänger vi den. 66 stycken nu, så det rullar in fortfarande. Jag har inte jättebra koll på Astor tyvärr. Men jag kan gå in och kolla på det efter vi har kört giveawayn då. Jag ska till Köpenhamn i november. Tips på bar, restauranger eller saker att göra, besöka. Jag har bara varit i Köpenhamn när jag var kid. Och då gick jag på Tivoli. Eller på... Ja, Tivoli och backen, eller? Ja, det kanske är jag vet inte. Det är någon sån här grej. Jag har tyvärr inga koll på restauranger eller någonting. Ge mig en bok, skriver Sebbe. Eftersom du är fin medlem så kanske jag är snäll och skickar den till dig med. Blir det någon afterstream, skriver Gustav. Jättebra fråga. Ja, vi kör afterstream. Jag är gräsänkling ikväll, så att jag kommer hoppa in på Discord och få se hur länge jag stannar. Så ni som inte är med, regga er på Discord som är liksom en chatt, Slack, Teams typ, fast för vårt community då. Och sen så gå ner i röstkanalerna längst ner och gå med i afterstream, så kan ni gå in och ställa frågor till mig direkt med röst och snacka lite, surra lite. Boom! Nu är den över. Så nu stänger vi den här. 69 responses. Ska vi dra ut dem till 70 stycken blev det. Nu stänger vi den. Och sen så gör vi så att link to sheets, create a new. Och sen ska vi dra över dem till min kära lilla ponny. Jag hoppas att jag valde nu så att det är unika, så att det inte kan vara dubbletter. Men ja, det tror jag. Det borde vara lugnt. Här har vi ett gäng, så ska vi smacka in dem. Add choices. Och sen ska vi se, ska vi trycka på apply, va? Förra gången gjorde vi inte det. All right, då kör vi. Delar vi skärmen också. Där har vi den. Och så ska vi zooma in lite här och kan vi få lite spänningsmusik? Nyhetsingen tar vi. Här, okej, nu kör vi. Yes! Har du köpt julklappar? Nej, det har jag inte. Nej, gå inte in på giveaway, jag vill vinna en bok. Ja, den kommer nu. Okej. Number 1. Kaos förra gången. Ja, det var kaos förra gången. Vi får hoppas att det funkar nu då. Okej. Jag ska bara förstora min lilla preview-ruta här. Då kör vi. Kan vi få lite mer spänning, lite volym? Yes. Okej, ni får säga stopp i chatten. Säg stopp i chatten. När jag ser första på stopp på chatten så stannar jag hjulet. Stopp, säger Sebbe. Han var först. Isak Krantz. Boom! Congratulations! Du får en... Nej, jag kan inte ge ljud... Eller kan jag göra ljudeffekt nu? Yes, det gick. Då ska vi se. Isak Krantz. Grattis, du har vunnit en bok. Och du har skrivit din adress så fint. Vad bra, tack. Vad glad jag blir.
Du kommer få den här i lådan så snart jag har chansen. Så har vi 2 kvar. Får vi ett stopp i chatten? Grattis skriver Neosime. Vad har vi nästa stopp då? Kom igen då. Där. Yvonne Bergvall skrev stopp först. Albin BKH. 2 Albin idag eller? Nej, Isak var det förut. Albin BKH. Grattis, du har vunnit en bok. Snyggt jobbat. Okej. Alltså vi kanske tar en till. Alltså får vi 150 likes då överväger jag faktiskt att köra 4 böcker. Rigged skriver Viktor. Forza Häcken, ja. Det har gått bättre för dem än Norrköping i alla fall. Okej, more skriver Anton. Riggat skriver Sebbe, ja. Får vi ett stopp då? Sista stoppet nu då. Mer böcker skriver Antoni. Stopp skriver Oskar. Chris Castellus. Grattis till dig. Chris Castellus. Där har vi den. Skrev en fin adress med. Jag vet inte om den förra gjorde det också va? Jo, det tror jag. Ska vi se så vi bara markerar dem så jag vet vilka som har vunnit. Ska vi verkligen köra en bok till? Ska vi det? Jag vet inte om jag orkar det. Kom igen nu då. Var lite skön nu ska vi Samuel. Okej då kör vi en till då. Bara för att jag är så snäll och ni är så snälla idag. Så kör vi en till. Och har man inte gillat så får man fan gilla nu alltså. Okej då. En till. Vem blir den fjärde? Jo, skriver Ivan. Ja. 13 likes till bara. Men det är väl snällt. Ja, det är väl snällt. Får vi ett stopp nu då? Give me a stop. Give me a stop. Ge mig ett stopp. Där, Antoni skrev stopp. Who's the fourth one? Antoni! Herregud, vilken tur du har. Snyggt. Okej. Det känns nästan riggat nu när Antoni vann. Johan Hemblom prenumererar. Tack så mycket för det. Grattis till Antoni som vann den fjärde boken. Okej då känner jag mig snäll idag så det blir 5 böcker idag. Herregud, jag kan inte hålla på så här. Alltså jag går back på de här streamsen om jag gör så här. Men vi kör en femte bara för att det typ har varit rekord idag. Det tycker jag tycker det är så jäkla roligt att snurra på det här hjulet. Okej. Var har vi hjulet då? Där. Okej, jag måste upp chatten. Var är chatten där? XD och ej skriver André. Okej, sista stoppet. Stopp skriver Sebbe igen. Först av alla. Awesome. Sebbe? Ja men det kan ju inte vara sant alltså. Det kan ju inte vara sant. Det är ju helt sjukt alltså. Det är helt sjukt. Vad fan är oddsen? Finns det 2 Sebbe? Nej, det finns bara en Sebbe. Jesus. Alltså, hur många böcker är det nu? 1, 2, 3. Men det är inga tjejer som har fått böcker idag ju. 4, 5. Ja, 5. Ska jag behöva skicka ut 6 böcker idag? Riggat, skriver folk. Grattis Sebbe. Ja, okej då. Vi tar en bok till då. Varför att det är så jäkla roligt. Riggat skriver Stefan. Ja, jag tycker det med. Men det har inte blivit några dubbletter i alla fall, så hjulet verkar ju funka. Okej då, vi tar en bok till. 6 böcker. Fan vad jag kommer få göra nu. Du kommer gå i konkurs skriver Saffa. Ja, jag vet. Stopp skriver AV. Okej. Anton Bolid, grattis. Nu får det räcka. Nu får ni hålla er. Eller så får ni vara snabba på Instagram nu då. Vi kör ju 2 böcker där med, så 8 böcker totalt. Ska bara räkna här nu då. Kan vi få en liten disco igen? Jag behöver lite musik nu. Fan, kört här nu i 1,5 timme.
Vi har grattis till Isak Krantz, Sebbe, Antoni, det är 3. Anton Bolid, det är 4. Chris, det är 5. Och Albin, det är 6 stycken. Och sen 2 böcker på Instagram. Så ta en bild på streamen, lägg upp på story eller någonting, tagga mig, spara cash där. Följ gärna mig ifall du vill. Grattis till alla vinnare som ni skriver i chatten, väldigt fint. Trevligt att se. Och vi kör ju en afterstream sen med. Men jag tycker vi kan fortfarande bränna lite frågor och sånt. Jag har bara kört 1,5 timme, jag brukar köra 2 timmar annars. Jadbel, jag vill jättegärna vinna nästa gång, eller vinna många gånger. Ja, då får du vara med. Häng på bara. Har vi mer då? Du kommer gå i konkurs, ja. Tjena Brugge, roligt att se dig. Alltid lika lätt att gå plus på aktier. Vad har vi mer då? Tur du fick in en massa superchats idag, ja precis. Hoppas att det kanske kommer lite fler superchats så att jag går plus minus 0 på streamen. Vad har vi mer? Jonte frågar, du gjorde ju en video tidigare om Handelsbanken från B till A. Väntar du på en fet utdelning också? Eller gjorde du bara för tittarnas skull? Jag sitter på aktien. Nej, jag gjorde den bara för tittarnas skull. Jag har inte Handelsbanken A. Men jag var sugen på att köpa den faktiskt. De kommer ju förmodligen, eller det spekuleras om att de kommer göra en extra utdelning. Så det är en ordentlig direktavkastning. Vi har 5-6 i vanlig utdelning, sen lär det väl bli en extra utdelning då. Det kom en superchat från Sebbe. Das bok, yes. Ja, tack så mycket för den. Det betalar frimärket. Tror jag. Jag vet inte. Jag tror fan det är dyrare. Då var man med i Discorden också. Trevlig gemenskap. Härligt Isak, vad kul. Vi måste ju slå 3000 medlemmar i Discorden, så ni får hoppa in. Vi är nära. Eller hallå, eller tack för att du fixar börsen. Fortsatt så här nu, 2% per dag. Jag håller med dig. Jag vill jättegärna se fortsättning, 3,5% upp idag. Vill jättegärna komma tillbaka till plus 10 i bolagsportföljen. Privata behöver jag också ännu mer upp för att jag ska vara plus minus 0, för där är det tufft alltså. Räntan är fortfarande den högsta på flera år i USA. Hur tror vi att det påverkar Stockholmsbörsen? Bra fråga alltså. Jag tror nog, alltså det verkar ju inte som att de vill höja mer just nu i alla fall, så vi får väl se om de kommer höja den sen då. Men jag tror att det påverkar väl Riksbanken i Sverige i alla fall, med att vi kanske inte kommer höja. Jag tror på en höjning till i alla fall. Men ja. Tack för boken. Kan du signera boken? Ja, det är klart jag kan signera den. Jag ska försöka komma ihåg det. Men jag kommer skriva lite i den. Det kommer jag göra. Absolut. Var det rätt att gå in med en jävla massa pengar nu? Ja, bra fråga. Jag vet faktiskt inte. Men jag tycker att det är bättre nu än vad det var för ett halvår sedan i alla fall. Vad har vi mer då? Nu måste jag till gym innan jag ska sova. Ha det gött, trevlig stream. Tack så mycket Sebbe, mycket roligt att se dig som alltid. Och tack för att du är medlem. Väldigt, väldigt uppskattat. Där kom superchatten med. Tack så mycket för det. Kör hårt på gymmet, pumpa bickarna nu. Hårt. Jag tror att USA väljer att safea lite på räntan, men med Sverige kan vad som helst hända. Ja, men jag håller med, det känns lite så ju. Är det värt att köpa Kinnevik nu? Bra fråga. Jag tycker att Kinnevik har underlevererat lite grann, så jag tycker väl att det räcker med den slatten jag har i Spiltan investmentbolag, tycker jag faktiskt. Så jag håller mig till den. Annars så nej, alltså ja, de har ju ändå rätt så roliga innehav, men det är mycket av dem som är så här olönsamma startups liksom. Så det är väl det som jag är lite skraj för. Så. Ja, vad säger vi? 5 minuter till, sen är det väl dags att rulla hem. Ska du hem nu, Wille, eller? Ja, ha det gött då. Just det var ju en hel del frågor om krypto. Här ser jag någon fråga om krypto. Varför är ni glada över 2% ökning? Kryptomarknaden skulle inte en jäkel bry sig över 10%. Och Wille som drog nu, han är ju kryptokodare. Sjukt duktig alltså. Han är ju tung i bitcoin.
Och Bitcoin och krypto har ju gått väldigt bra och nästa livestream som vi kör om 2 veckor, sätt kalender för då kommer jag intervjua de som har skapat XBT-certifikaten. Som vi ser nu på CoinMarketCap så är ju Fear, det är uppe på Greed Index, på Fear and Greed Index. Det är uppe på Greed på Fear and Greed Index och det har gått upp ganska mycket. Bitcoin i år över 100% i dollar. Och sen Ethereum 50, vad har vi mer? Ripple 77%, Solana 300%. Så ja, det är intressant. Men det är inte så roligt att sitta på Bitcoin när det faller 50%. Väldigt hög risk. Vilken aktie tycker du ser mest attraktiv ut i nuläget short term? Ja, det är jättesvårt att svara på. Det kan jag inte svara på alltså. Jag har för dålig koll på sånt. Men blir det studs upp på börsen så är det väl många utav dem som har rasat mest kanske som kan vara intressanta då. Alaima äger ju Lundbergs som jag har en hel del aktier i. Och var väl en avknoppning av Sandvik om jag inte minns fel. Jag har inte jättebra koll på Alaima just. Vi ska se, den är inte ens med på toppinnehaven. Men de kom med en pangrapport här för någon vecka sedan, har jag för mig. Har gått väldigt starkt. Så jag har inte jättebra koll på värderingen här. Men ska väl inte vara helt tokigt då att äga Alaima tror jag. Eller Alaima eller vad man nu säger. P10 verkar det som. Det låter nästan för billigt. Men ja, intressant. Hur köper man aktier som inte börsnoterade? Till exempel Koenigsegg. Ja, just det. Förut så hade vi ju Pepins, eller då alternativa listan. Nu så finns ju inte de längre, så att nu är det svårare. Så jag skulle väl först och främst läsa min guide om onoterade aktier. Det är ganska hög risk. Men ofta får man liksom ha kontakt med företagen och kanske bli bjuden på en ny emission eller någonting och hoppa in då. Så det är kontakter som är A och O. Ska man köpa Bitcoin nu när det har höjts eller är det risky? Jag skulle säga att Bitcoin är fruktansvärt hög risk. Jag äger lite Bitcoin, har gjort det sedan länge. Sen typ 2017 tror jag. Jag skulle säga om man vill gå in. Det kan vara så. Mot halveringen brukar man se en uppgång i Bitcoin. Och den förväntas ju att göra det i april 2024 då. Så som vi ser här så är det en ganska fin trend upp på Bitcoin. Det ryktas ju om någon Bitcoin ETF som ska bli laglig tror jag. Jag har inte jättebra koll på den. Men då kan det nog vara rus uppåt, absolut. Det brukar ofta vara så här vintern när julen kommer. Då brukar många snacka om Bitcoin när det går bra för dem. Och då köper folk. Så jag vet inte. Kortsiktigt, ja kanske. Långsiktigt, I don't know. Men jag äger lite. Max 5-10% av portföljen säger jag. Väldigt, väldigt, väldigt hög risk. Så ta det försiktigt. Och läs mina guider på sparcash.se innan du köper. Är det något stort företag som har haft det jobbigt på börsen? Kanske någon uppsida? Ja, men jag skulle väl säga fastighetsbolagen såklart. Där tror jag att det är uppsida om det är så att räntan stabiliserar sig eller kommer ner. Och de gör nya emissioner och sånt då. Nej, kära vänner, nu får jag ont i öronen av de här hörlurarna så jag kan ju ta med dem. Och så säger jag det att vi kör afterstream nu. Så in på Discord och sen så kan vi snacka där för att nu börjar min röst gå sönder. Och jag måste hem och laga mat. Så ja, jag vill runda av här och tacka er så mycket för att ni var med. Lottade ut som sagt hur många sådana här böcker som helst. Vann du inte idag så har du fortfarande chansen på Instagram innan jag stänger av streamen. Så gör det. Ta en bild nu och lägg upp på Insta-story, tagga mig. Och följ jättegärna. Och sen så hörs vi på Discord tycker jag. Stort kontor, wow. Ja, det är ganska stort faktiskt. Jag kan visa. Så här ser det ut där jag sitter. Förlåt för att det är skakigt. Men vi har ganska mycket space faktiskt. Och sen så har jag lyckats få upp min skylt här nu med. Ge fan i säljknappen. Glöm inte det. All right. Vi hörs på Discord-gänget. Ska vi se om det är någonting mer innan jag drar då. Och tack så mycket Kalle för dina superchats och så vidare. Glöm inte signera boken. Nej, jag lovar. Tack så mycket för idag, skriver Stefan. Tack själv. Väldigt bra stream. Tack Isak. Otroligt uppskattat att ha er med mig. Det kommer komma fler videos också snart. Ska gå på den bollen igen. Ha det underbart. Ciao!